kan du berätta, vad är det du har gjort här inne nu idag? Vi har haft ytterligare förhör. Och när kom du hit i morse? Det var strax före 10. Och vad händer nu för dig? Ja, det återstår att se. Väntar du några fler förhör? Det har jag ingen uppgift om. Kan du säga någonting om hur din klient mår just nu? Nej, nu kan jag inte säga någonting mer. Nej. Och till sist då, när avslutades förhören igår? Vilken tid ungefär? Det var, vi höll på ett par timmar i förhör. På kvällen då, eller? Nej, det var på eftermiddagen. Och det kanske inte vill svara på, men jag tänker ändå fråga. Vad tänker du om det som har kommit fram hittills från polisens sida i utredningen? Nej, jag har ryppande förbud så jag kan inte säga någonting. Okej, tack så mycket. Tack.